Er verstarb jetzt Mohammed. Ein Applaus. Musiker så spelar man musik, men vi tänker också, vi är inte dumma, eller hur? Så jag tänker att det som vi gör tillsammans också står för någonting. Det kan vara vacker musik, det kan vara ful musik, men vi säger någonting med det vi gör när vi står på scenen. Så därför så tyckte jag att det var spännande att blanda musiker, och även om det är svårt att förstå någon annans musik, att i det arbete som är att lära sig någonting nytt, där gör vi framgång. Vi lär oss någonting. Vi bygger broar. Så Gao har på det sättet för mig, och jag tror för alla som är med, blivit ett väldigt fint mötesplats. Nu har inte jag den här pappret här med allas namn, så jag kan inte, jag har inte lärt mig allas namn. Nummer två. Georgia! Titta, du fick en papper. Georgia, från Cyprus. Ja, ni ser. Vet ni vad det instrumentet heter som hon spelar? Nej. Är det någon som vet? Lira! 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 Lira? Vet du det, lira? Ja. Kemenche. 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 Och det finns flera sådana instrument som liknar varandra i andra länder runt omkring Medelhavet och även mot Mellanöstern, Asien. Samir! Hej! Varsågod!
και ψωμί, αν είναι Μακεδονία, φρέστε. Ο Ιωσέ είναι ψωμί και βαφόρ κόμμα, είναι φρόνφερατ, διόξα είναι ετάρ και σον βίβιλ φρομίερα, εν κυβέλ σοντένα. Ωραίατ, λέντερ, μόστε, φεσβίνα. Οκ. Och de kommer att försvinna. Och jag tror att de som styr och ställer i världen, de vet det. Och de har redan en plan på gång. Men vi måste också vara medvetna om det. Och sluta vara fasta vid tanken om länder. Ibland som jag pratar om detta med folk så säger men vadå, mitt land, jag älskar mitt land. Ja, det kan du fortsätta att göra. Det är inte det. Och vad ska hända när det är fotbolls-VM? Jag säger, ja, vi kan fortsätta ha fotbolls-VM. Vi kan till och med ändra vår inställning till att lösa konflikter istället för att kriga, vi kan spela fotboll. Tänk, då skulle Argentina förlora mot Chile och då kanske vi skulle få lite mer land från dem. Det var faktiskt så här, det är inget skämt. I det landet som jag kommer ifrån, Chile, för det finns ett folk som heter Mapuche och de använde en sport som är som ungefär som bandy med spinnar och stenar som i och för sig var ganska våldsamt, men det var den sporten som användes för att om det fanns en konflikt mellan två olika byar så spelade man och den som vann fick rätt. Bättre än att döda varandra i alla fall. Nu ska vi se. Plats på scen. Bashar. Thank you.
Oh, fit, cello, kemenche, fiul, marimba, busuki. Mm. Must have rhythm also. You must have true more. Eller hur? För jag älskar dans. Så då träffar jag Asa. Man spelar det sist, det är en rytm från Argentina. Och nu vill jag presentera Sam! Och ni, mina damer och herrar,
Cristina. Heart I sing when my heart gets lonely.